Yes, I love this already. Ja, alltså det här är min vision. Kör ett fint intro. Ska vi köra ett fint? Men ska vi köra vårt gemensamma intro? Okej, okay, okej, okay. Jag börjar. Okej. Okay. Vänta. Nej, men jag... Ja! Jag har inte börjat intro den. Kärverksnivar och... Skärtligt välkomna ska ni vara till Human Fall Flat Multiplayer! Oh yeah! Wow, okej. Okay. Vad heter din karaktär? Polisen. Och vad heter min karaktär? Förbrytaren. Nej, du vet ju vad min karaktär heter. Du har sett mina videos. Den fula polisen, jag kommer inte ihåg, förlåt. Nej, förlåt. Man såg min rumpa. Nej, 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 nej. Det var släpp mig, din fula video släpptes ju. Det är polis, nej! Potatisgris. Yes, Billy Bob. Ja, ah, Billy Bob, just det, men det känner jag igen. Ser du mitt fina ansikte eller? Martin Boom 2016 sitter på Billy Bobs huvud. Nej. Jag har en plan. Okay, jag har en plan. Okay. Ta i tutorial. Ja, oh, nej, det var inte här. Vänta. Okej. Okay, släpp. Vänta, jag är där nu. Nej. Den rör mig. Jag ser din arm genom skärmen. Ja, men du sitter fast. Då kan jag hålla dig där så kan jag vinna. Nej, okej. Okay. Men alltså, vi måste väl förklara lite här. Jag spelade Human Fall Flat. Och jag visste inte hur man skulle göra. Sen kom du och spelade Human Fall Flat och visste allting. Du bara, ja, men här kan man hoppa runt den här väggen. Då kommer man i mål direkt. Så du är ju lite speedrunner på det här. Och jag är bara väldigt, väldigt korkad. Exakt, jag har aldrig gjort en serie på det här. men däremot har jag viljat ha multiplayer. Och jag har speedrunnat det. Så att jag vet en del. Lite knips. Nej, tips och tricks. Knips. Jag la mig ner, jag blev trött. Det bör nämnas att Marcus kör på tangentbord och mus och jag spelar på kontroll. Och det bör också nämnas att de här videorna kommer komma ut på både min och Martin Booms kanal. Så, precis. Helt enkelt, om ni vill se Martin Booms vinkel hellre än min fina polisvinkel, så kan ni gå in på hans kanal. Ja, och vill ni se min vinkel från hans håll, så kan ni gå in på min kanal. Som finns i beskrivningen. Och vi kommer säkert inte redigera det här precis likadant. Så att då kan man ju liksom få två olika upplevelser av samma upplevelse. Och det är ju kul. Ja, exakt. Hur gick du i den här dörren? Vad var din upplevelse? Nej, men den dörren, vad håller du på med? Vad fan? Du ska inte vinna med mig. Nej, du hänger med mig till stationen. Nej, lägg av, jag är Billy Bob. Nej. Okej, jag ska testa mitt speedrun-trick här nu igen. Och komma ihåg någonting. Oh, jag kommer inte ihåg någonting. Oh, nej, där var du vägen. Okej, vänta. Släpp mitt arm. Eller, släpp mitt. Jag vet inte vad som hände. Jag fastnat. Kolla på mitt speedrun-trick här då. Okej, det var ingen kant där. Jag trodde man skulle komma över till andra sidan, men det gjorde man inte. Här är mitt speedrun-trick. Yeah! Men hur gjorde du det där? Okej, kolla på mig nu. Fick upp farten liksom. Jag får en chans till. Kom till mig. Hallå. Jag är här! Du måste hjälpa mig! Nej du! Men det är lugnt, jag kommer nu. Okej. Oj, vad snabb du var! Nej, skitsnabb du. Jag ska upp här. Är det den snubben som står och pissar? Jag vet inte, jag väljer att inte svara. Okej, vi ska se. Först en till att vinna. Kör! Här kommer jag! Ja, men hur snabbt hoppar du egentligen? Tack! Nej! Öppna åt mig då! Jag tar en knapp och du tar en knapp. Så. Ja! Jag vinner! Nej, vad fan! Jag kommer efter dig! Det är så här tjuven polis, du vet. Va? Jag vinner! Nej! Jag vinner! Nej, nej! Hur hoppar man sådär snabbt? Ja, man gör sådär! Nej! Jag vill med! Jag vann inte. Vänta, va? Jag ska vinna! Nej, men alltså, vänta, stanna då. Vi kanske måste gå ner i det samtidigt. Om jag håller i dig. Ja, håller med. Okej, nu. Nej. Don't let go! Nu då? Nej. Eller är det så att man måste göra banan som den ska? Vi gör så här, restart level. Och så gör vi som man ska göra. Ska se om det blir någon skillnad. Åh, hej. Nej, slut. Släpp mig. Släpp. Loss. Du använder dig av mig för att komma upp. Och det är inte okej. Okay. Släpp, tack. Ja. Jag har lärt mig dina tekniker. Så nu är jag också snabb. They will push every button they see.
Mina tekniker. Vi måste kolla på instruktionsfilmen. Ja. Vänta, kolla på den här, Marcus. Nej, vad är det? Jag håller i den här. Ja, du ska hoppa härifrån. Eller? Nej, men vad fan! Kör, nu lovar jag. Alltså, missade du? Bra. Vad händer nu då? Kan du klättra upp eller? Nej! Nej! Men hur ska vi klara banan? Förhoppningsvis. Åh, gött. Går det klara banan eller? Jag hoppas det. Men det är fortfarande redan uppe. Vänta. Tryck knappen. Nu är den grön där i alla fall. Okej, ta tag i mig. Ta min hand. Nej, men släpp. Vänta. Nej, men vi måste ta varandras händer liksom. Okej. Så flyger vi i en formation. Kolla vad vackert. Okej. Flyg ner. Okej. Är du redo? Nej! Wow. Nej. Okej. Ah, hej. Nu har vi inte alls klippt. Åh, oh, shit. Nej, fan, vi klippte ingenting. Fan, vad bra vi är. Okej, men du. Joshua, jag har sett att du har ju klättrat upp här. Ja. Men man ska gå här. Man kan gå den här vägen också. Vilken väg? Här borta. Nej. Jo. Det finns ingen väg man där. Bara... Ah! Ja, jag lever. Jag lever. Nej, jag lever. Okej. Oh. Ah. Yes, jag är före dig. Jag kommer vinna det här. Du är ju fuske. Nej, jag är bäst. Så heter det. Kom här då. Du är så långsam. Wow. Saving. Wow. Fan. Oh, hej, jag är här. Ta inte tag i mig nu då. Nej. Fan, det där var i vägen. Här. Du är i vägen. Nej, din fula banan. Klick upp, spring. Nej. Jag står vid slutet där du. Jag är på väg, om du lugnar ner dig. Jag står vid slutet nu. Jag hänger vid slutet här nu. Du ser mig där nu med mina ben. Nej, det gör jag inte. Jag juckar. Lugna ner dig, jag kommer här. Jag kan inte hålla tag i vilken längre nu. Jag är snart uppe vid dig. Ser du mig? Ja. Jag kör en ninja här. Vänta då. Jag snart framme. Jag släpper det. Nej, jag släppte innan jag vann. Jag kommer igen. Hej. Uppfort. Nu kan man ju hjälpas åt här. Kolla här, om du ställer dig på knapp. Nej, men om du ställer dig på knappen. Ja, just det. Ja. Då kan jag gå igenom. Och så får du ställa dig på knappen. Du lurar mig! Jag tar den här vägen. Hej! Försöker du din jävel? Jag kommer klara det här. Jag kör på min teknik. Jag går neråt. Det är ingen bra teknik. Jag är där över du. Men vad gör du? Jag är med snart över där. Men du är där nere. Vad är det du? Och du är där uppe? Ja. Vänta då. Jag måste åka hissen. Hjälp mig. Hjälp mig upp då. Okej, jag hjälper dig upp. Ta tag. Vad gör du nu? Jocka mitt ansikte. Kom med mig ner. Nej. Mufasa. Vad fan är det här med alla greppar? Aj, mina armar. Jag släpper den. Det är ryggen mot kanten. Det gör ont, ja. Ser du inte mitt ansikte? Det gjorde ju ont. Alltså. Okej, nu kommer vi. Det är ju inte öppet här. Okej, men gå och klicka på den där knappen där borta. Okej. Nej. Jo. Va, jo. Men vad fan? Ja, men jag vill ha lådan. Jaha, okej. Lådan. Ja, hej. Trycka på knappen. Lådan. Trycka på... Nej, men sluta trycka på knappen när jag ska åka ner. Upp, menar jag. Okej då. Okej, vi hjälps åt nu då. Tjuv och polis. Tjuv och polis. Okej, okay. Du är dum i huvudet och jag är smart. Ja. Eller nej. Nej. Ja. Tvärtom med det. Ja, ge mig massage. Nej, vad fan, du tryckte bort oss. Åh, nej. Jag kommer upp nu. Jag har tagit mitt huvud och dra. Ja, vi hjälptes åt. Nej, vi hjälptes åt för en gångs skull. Okej, om du ställer upp på här då så flyttar jag på grejen. Okej. Alltså ropa ner då. Ja. Rapask.
Så, jag är så. Klar här ju. Då trycker jag på knappen så jag kommer upp igen. Så. Jag med. Okej. Okay. Ja, där är du han. Kul. Hej. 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 Hey. Vi ska bara ta på varandra hela tiden när vi träffas. Hej, hej, hej. Hej. Och nu hoppar vi in i mål. Hey, oh! Den här banan är ju kul. Ja. Ja, okej, okay. Nu är det bara speedrunna i början då. Ja. Oh, yes, yes, yes. Jag är bättre än dig på speedrun. Åh, oh, nej! Shit, du är bättre än mig på speedrun. Nej, jag kommer hoppa ut för kanten snart. Kom ut för kanten. Kolla vad långt fram jag är. Alltså, jag ramlar ner. Alltså, det är helt andra handling mechanics nu än sen jag körde. Nej, nu hittar du bara bort förklaringar. Du, jag har aldrig haft en bortförklaring i hela mitt liv. Nej, nej, vad dåligt. Det är så himla konstiga hanteringar med kontroller nu. Ja, nu är det okej. Okay. Men hur klarar du det där hoppet? Jag klarar inte det där hoppet. Jag kör med mina vanliga handlingkontroller, vet. De som de absolut inte bytt. Men vänta på mig, jag är inte ens i närheten. Jag väntar på dig där jag är på toppen. Alltså, det går inte klättra, det är det. Förr när du får hoppa att klättra upp. Nu går det inte längre. Jag kommer inte upp. Vänta på mig. Nej, då. Jag är här uppe. Kolla på mig. Jag är snart där med. Vad långt upp du är. Ja. Vänta på mig. De har ju ändrat kontrollerna. Ja, de har helt ändrat. Man är jätteslö nu. Förut har man varit jättestark. Man har ju kunnat klättra av väggen. Det går inte alls nu. Jag är här. Oh, här finns en väg som jag inte har tagit förut. Oh! Det var när jag inte klarade det. Vad är det här för väg då? Åh, du kommer. Fan, vad snabb du är. Jag är här. Jag är före dig. Fan, vad snabb du är. Åh, det är läskigt om man ramlar ner här. Nej, jag ramlar ner här! Fan! Jag klarar Amen. Det. Vänta, kan jag... Vänta, nej, om jag loadar checkpoint, då kommer du dit också. Oj, vilket lag jag fick där. Loadar du checkpoint nu? Nej. Det gjorde jag faktiskt det inte. Det finns värsta hålet här. Det är ascoolt och allt är asgrymt. Och det är jättemycket tårta och allting finns här. Inte kul. Det är världens party och allt. Oj. Du borde komma hit. Det laggar för mig när jag inte är nära dig. Aj, men det kommer ju ta 1000 år för dig att komma upp hit. Så jag går och hämtar en djurmössling. Nej! Så du kan ju ta och kämpa på där då med ditt ynkliga lilla liv. Fan. Jag kommer om några år. Okej, okay, bra. Då kommer jag tillbaka om några år också. Ja, fan. Härligt. Ja, nu är jag helt ensam här. Här har vi lite exclusive Batin Boom content. Ja, hej allihopa. Om ni kollar på Stamsites video, gå in och prenumerera på min kanal, för den är bra. Om ni inte kollar på Stamsites video, ja, då kollar ni på min video och då prenumererar ni säkert igen. Jag hoppas du inte gjort någonting elakt, precis som att typ promota din kanal eller någonting. Det har varit det värsta som går att göra, och jag hade totalt aldrig någonsin varit vän med dig igen om du hade gjort det. Musik, biologi och matematik. Oj. Och du är snart här ju, fan, det har gått 3 år nu. Ja. Och hashtag inte sponsrad av Julmust. Men vill bli. Nej, men hallå. Nej, du skojar mig. Jag tajmade ju hoppet fel. Nej, fan, jag går och hämtar Julmust dit. Okej, den som inte hörde förut, alltså, gå in och prenumerera på min kanal för det är den bästa. Och om Marcus frågar efter det här, så eller, ja, då, hej, prenumerera på Matti Boom, han är den bästa kanalen. Och om han frågar så har vi snackat om biologi, matte och fysik. Ja, hej då. Biologi, matematik och fysik. Tjena, du bara lär ut dem, så här, biologi och grejer, det är skitbra så att de lär sig någonting om dagen. Liksom. Jag kan inte klara att hoppa ens. Jag hittade ingen Jumus förresten, så jag hittade hallon istället. Och det är mycket godare. Hashtag not sponsrad men vill vara. Han blir man sponsrad av hallon. Hallon, köp dem. De ser asgoda ut med hallonen dock. Nej, men, alltså du klarar inte ens av att hoppa på ett hopp ju. Alltså förut kunde jag ju hoppa när det inte var hopp. Men nu kan jag inte ens hoppa när det inte är ett hopp. Jag kör på min taktik. Hopp. Den är bäst. Har inte du kört på din taktik båda gånger när du har failat? Nej, för att då har jag kört med ditt. Ja, men man ska hoppa massa gånger och sen trycka fram och tillbaka och hej och hå. Men det började ju här. Nej, det var det jag gjorde. Hej! Hej! Ja, jag är här!
här! Nu! Det är ett hål här! Nej, sluta! Vart är hallon och var är julmusten? Var är hallon och var är julmusten? Nej, men de har redan dragit. Show me where they are! Nej, men du kastar inte ner mig nu! Where is it? Where is it? Nej! Det är fan, nej! Okej, okay, nu ska det vi in i hålet. Det är nästan lika stort crime som att rekommendera sin egna kanal när någon är borta. Ja, det skulle jag aldrig göra. Åh, nej. Kolla! Men. Jag hittade en lampa. En lampa. Kom hit med lampan, det är mörkt här i grottan. Har du varit i den här grottan någon gång? Nej. No. Vänta, kan man gå upp här? Här kan man gå upp. Jag vickar rumpan för dig, Oj, det är en labyrint ju. Wow. Du måste hitta vägen. Vad är det här? Vad är det? Det är en bit. En grön bit. Jag tar den istället och lyser med. Lalalala. Tar jag lampan. Lampan sitter fast i marken. Här är en till grön grej som man kan lysa med. Party! Rave party. Här var ju partyrummet. Ja. Wow. Men hallå, jag hittar inte ut från grottan. Jag känner mig så ensam. Men jag är ju här. Jag känner mig så ensam. Här är mer gångar. Är det? Ser du mig eller? Vänster. Här är jag viftar på mina såna här. Så hittar du mig. Här är fler gånger. Wow, nej, wow. Jag ramlade ner någonstans. Jo, men det var det hålet där man inte skulle gå ner, vet. Det som var dead end. Nej, för att nu kommer jag förbi det där stället. Va? Jag hoppar ner hejdå, också. Vänta, hejdå, polisen hejdå, hejdå, hejdå. Jag kommer vinna nu. Hej, där är du. Fasen. Vad har vi här inne då? Det måste finnas en väg ut genom där. Här är ett hål man kan klättra upp i. Kan man klättra iväg de här? Ja. Jag tar tag i den här lampan när du kommer till. Okej, men det är utgången det här. Jaha, behöver ingen lampa. Nej, jag gjorde ett magplask. Vänta, vi kanske ska slänga upp lampan. Ja, men det är ju... Jag har en pinne. Kan du bryta upp det där stället då kanske? Ja, jag ska försöka. Jag är inte så stark. Jag försöker dra. Vänta, emellan. Mellan då? Jag kan leda den till rätt. Ja, hjälp till. Ska vi ha den åt det hållet? Ja, den är spetsigare åt det hållet, tror jag. Ja, träffa en pinne. Böj till då. Böjs. Du är så stark. Jag är så stark. Det kommer igenom. Nu ska jag ta lianen och dra härifrån. Nej, jag vill också ge dem. Jag kommer inte ge dem här ju. Jag väntar på dig här, Marcus. Patiently. Okej, jag är här. Åh, lianen! Ja, idag med fan. Kom igen, du kan ta tag i den medan jag gungar där. Ja! Snyggt, nu måste vi komma över här bara. Ja. Vi måste gunga och bakåt. Svinga ner. Bakåt. Och sen framåt. Och sen släpp! Det var fan, jag kan ju inte ju. Okej, du måste tappa, du måste komma längre ner. Ja, där! Jag börjar här. Var fick du börja? Här. Ja, men jag vet inte vart här är. Ja, men här vet. Om ni vill veta vart här är, gå in och kolla på Marcus video. Han ska ha. Och du vet vad, ifall Matte Bum petar sig i magen just nu, gå in på Matte Bums kanal. Om jag petar mig i magen. Jag klarar väl den här banan så länge då? Nej, vänta, jag har flyttat tåget. Jag är här uppe. Kom igen, klara det då. Du håller på med alla de där grejerna. Ja, vi behöver väl lite balans här. Jag går med här. Förstör inte min balans nu. Nej, vad dåligt hopp. Jag förstör din balans. Okej, vi måste springa samtidigt så har vi mer balans. Okej, är du med? Ja. Klara, färdiga. Kör! Nej! Nej, det blev för tungt. Ja, fan, vi måste... Vänta, kan vi inte köra ett andra hållet? Jag klarar det andra! Jag ligger på något konstigt sätt här. Jag vet inte vad som händer. Om ni vill kolla vilket sätt Martin Böhm ligger på. Gå in och kolla på hans video på hans kanal. Jag sitter fast här. Jag hoppar till tåget. Hej, jag är här uppe. Jag har fastnat i vinkelvolten. Jag vill ha lite hjälp för det. Jag kan hjälpa till. Ta tag i mitt huvud och dra upp mig. Kropp. Jag är lelös. Du är helt död ju. Vänta. Nej. Okay. Nej. Jag är mellan. Jag vet inte vart jag är nu. Nu är du nere i ett hörn där.
Jag ligger som en saccosäck. Hur kommer jag loss härifrån då? Okej, nu kommer jag behöva hjälp här. Okej, vänta, ta min hand. Nej, ta mitt huvud. Så. Okej, och sen andra armen. Så. Ja. Vi är här. Okej, yes. Upp här nu. Yes. Och sen spring. Nu ska vi ska till vårt hus. Vi ska till vårt fina hus. Spring. Okej, okay, vänta. Vänta på mig in i huset. Vänta på mig in i huset. Okej, häng med här. Okej, vi kan vänta. Okej, jag stänger dörren efter oss. Okej, sätter vi tv. Så. Okej, men det här kan väl vara ett bra ställe att ta och avsluta. Mm. Fortsättning följer på hur vi ska klara de här banorna. Jag chillar lite här i soffan. Ja, vänta, jag också. Jag somnar lite. Det var inte stämt. Ja, där. Så. Så här ligger jag, sitter jag i soffan. Vi kommer väl fortsätta det här äventyret, va? Ja, fan. Vi klarar alla banor. Ja, det var tyvärr allting vi hade för Human Fall Flat idag. Om du vill se Marcus vinkel så gå in på hans kanal nere i min beskrivning. Och vice versa. Va? Yes. Kul. Så ha det bra. Ja, ha det så bra. Hej då! Kolla vilket fint bord jag har. Jag ska slänga ut det genom fönstret. Åh! Nu gick det sönder. Oh! Det här ger Half-Life... Nej! Hela vägen ner.